Ni i publiken plus de här världsmästarna som sitter på flaket här hälsas hjärtligt välkomna hit till MC-museet Gyllene Hjulet som drivs av MCHK Mälardalen. Och det ska bli intressant att höra vad de här, de har gjort en del tillsammans också även om de har tävlat i olika grenar. Och jag hoppas nu att ni berättar om era episoder. Vi har ju haft Erik och Posa här tidigare så där har vi ju hört en del. Men nu kanske vi får höra att Posa och Ove har ju varit åkt genom Asien på motorcykel. Så det har inte varit tävling då. Det var väl någon form av intern tävling kanske. Och lite har vi sett på tv. Jag lämnar över ordet till dig Ragge som får intervjua dem. Vi försöker med det. Och jag har ju hört många historier nu när vi satt där inne och käkade lite grann. Men jag vet lite grann bakom era egna bakgrunder också. Med backhoppning och lite av varje skid. Ja, ni har kört bobsleigh och massa sånt, eller hur? Ja, det stämmer. Ja, du får prata nu. Ja, bara rakt upp och ner. Ja, jag har åkt det mesta på tvåhjul kan jag säga. Började när jag var liten grabb med motocross. Tävla ganska många år där. Halka in på isracing av en händelse för att jag ville ha någonting att göra på vintern. Och då blev det en full karriär där också. Motocrossen hängde kvar något år. Och sen blev det speedway. Samtidigt som jag åkte isracing. Och 1000 meter. Och sen efter det så har jag åkt en del road racing. Men Owen, du körde ju, ja du måste ju berätta om dina bedrifter. Du vart ju naturligtvis någon klubbmästare hemma först och sen blev det SM och lagmästare och sen gick du utanför gränserna. Hur började du precis? Vad är din allra första försök på en maskin? Ja, jag kommer inte ihåg hur gammal jag var men vi var hemma i alla fall hos Rickardsons och då fick jag ju prova en moppe där och sen efter det så hade vi en annan bekant som hade ombyggda mopeder hemma och när jag fick låna en sån i en grusgrop så lämnade inte jag grusgropen på hela dagen. Jag höll på till 11 på kvällen. Ja, det var väl någon fika däremellan bara. Så det är ju första minnena från hojåkat. Sen kom ju tävlandet in i bilden och det var väl lite trevande ifrån början men så fick jag bättre maskinmaterial och vinsterna började komma så. Mm. Din, och du heter mer än Ove och Fundin och sådär, heter du någonting mer? Har du mellannamn och sånt där? Johnny? Ja. Eller vad tänker du? Nej, jag bara tänkte, du fick något öknamn där. Ja, kometen. Så var det, ja. Hur kom det sig då? Ja, det var väl det. Jag började åka isracing så var vi upp till Övik på träningsläger. Och där var ju Posa och hela eliten. Men ja, jag började ju... Kurre satt ju mig i hårdträning så att han lärde mig ganska snabbt hur det skulle gå till då. Och jag hade ju åkt motocross i många år så jag gillade ju att åka fort. Det var ju det som var tjusningen. Och det här lägret avslutades med två tävlingar. Och Kurre ville ju liksom att jag skulle få vara med och kvala till VM. Men det sa ju förbundet nej till för jag hade ju inte tävlat som sagt. Men det drev ju Curry igenom i alla fall så att min, jag vet inte, jag tror det var tredje, fjärde tävling som jag åkte. Det var ju på Östermalm i Stockholm. Och då, ja, Posa och jag, jag blev trea totalt och Posa tvåa och Smyslaje vann där. Vad hade du för klubbbakgrund? Du började vid filbytena va? Eller? Nej, jag åkte ju bor i Uppsala och så jag började åka för Funbo. Ja, sen började. Sen då? Så Funbo åkte jag ju hela tiden när jag åkte isracing och sen åkte jag för Getingarna i Stockholm och jag åkte lite
för några engelska klubbar också, Swindon och Poole. Men på Speedwayen så fortsatte jag till Rospiggarna sedan. Ska vi ta och lämna över mikrofonen och sen så kör vi till nästa man, Posa. Ja, ja, jag kan väl säga att mitt motorcykelintresse fick väl jag från i Hedemora genom att jag var född där uppe och hade en morbror som jobbade under Masarre. Axel Eriksson hette han då, och på den tiden då hade man ju ja, Varg-Olle, Bill och Storken, Ove och de som idoler då, stora idoler då. Och sen när jag var 6-7 år då flyttade vi till Gävle och där började jag väl med cykelkross, hade vi en, vi kallade det för Lerhögarna, ett ställe som låg bara 500 meter från att, där jag bodde. Och där hade jag även en lekkamrat då, som hette Jan-Olof Friskman. Och han var också med där och hans bröder och höll på med cykelkross. Och sen bestämde vi att jag skulle bli världsmästare i motocross och han skulle bli världsmästare i Formel 1. Och vi var båda världsmästare, men han var i sportflyg och jag var i hisracing. Så det var inga penningstinna sporter, men han var sedermera pilot på SAS också och på jaktflyg i Sverige. Va? Och sen, ja, han har beslutat nu då, nu håller han väl på med lite sportflyg och så bara. Och sen var det väl att jag var intresserad av sidovagnsracing också och tog ett bosättningslån då och köpte en sidovagnscykel och var med i Anderstorp. Första tävlingen där, då ledde vi i tre varv, men då efter det skar motorn i alla fall. Och det var ju både Bosse Rindar och Göte Brodin var med och vi fick en kanonstart. Va? Men den höll i 3-4 varv, sen skar motorn. Då. Och sen efter det då var det väl lite enduro. Åkte jag, åkte Novemberkåsan ett år, var trea, då var det B-klassen man åkte. Och sen var det väl det att Kurre Westlund ville väl att jag skulle prova på isracing också då. Så då började jag med det då och det fastnade jag bra för och jag hade ju tur då att jag jobbade på brandkåren och efter några år tog kommunen ett beslut att jobba inom kommun då och höll på med VM, EM och landskamper. Då skulle man få ledigt med full betalning, resdagar plus tävlingsdagar. Och sen när jag började åka i Ryssland och då tog det ju bara, resdagarna var ju en vecka kanske man skulle dit och två tävlingsdagar. Så då började väl kommunen börja undra på lönekontoret vad det var för någonting. Men de hade ju skrivit papper och allting va? Så det hade jag ju bra många år i alla fall. Så det var ju riktigt bra för mig då i alla fall. Och sen har jag väl även åkt landsvägscykel mycket också. Jag började ju när man inte hade råd med att tävla. Då köpte man en gammal Triumph och byggde om den till shopper och höll på med det några år också. Men sen åker jag väl landsvägscykel mycket också. Du åkte ganska långt landsvägscykel när ni korsade hela... Ja, vi åkte genom Asien då kan man väl säga. Ja, just det. Vi skickade cyklarna med båt då, till... Korea då. Och sen började vi resan där då. Och då var Sol vi... va? Och sen... Ja, Sol. Ja. Och vi var ju bland annat på den här demilitariserade zonen också. Som man bara hade läst och sett om i tidningar. Så det var ju väldigt intressant faktiskt att komma upp dit i verkligheten. Och det var ju svenska militärer där då som berättade om allting där uppe i zonen då. Och vi var inne i Nordkorea då. Men bara i en byggnad då. Vi fick gå på andra sidan bordet och halva bordet var Nordkorea och halva Sydkorea. Så där var vi inne allihop då på nordkoreanska sidan, men vi fick inte öppna dörren och gå över. Jag ska låta Erik få prata lite grann också. Och du har en mikrofon i handen. Ove menar jag, förlåt mig. Funkar den här? Ja visst, gör den det. Bravo. Ja, jag heter Ove Fundin. Jag är från Tranås, Småland. Jag tror säkert att ni kan höra min småländska som jag är stolt över. Fast jag har nu bott 30 år i Frankrike.
Och innan dess bodde jag ett antal år i England. Och under tiden jag var stationerad i England så var jag alltid över och tävlade i Sydafrika, Australien, Nya Zeeland eller någon annanstans där solen sken. Jag är för 33, så att jag växte upp. Jag hade inte fördelen som de här grabbarna att redan som barn få vara med och leka med motorer och motorcyklar, utan det kom senare. Jag kommer så väl ihåg att jag gick och drömde om att ha en motorcykel, och man fick ta motorcykelkörkort när man var 16 år. Och när jag var nästan 16 år så för ihopsparade pengar länge köpte jag en åt en cykelhandlare i Tran, och köpte jag en Husqvarna 125 kubikare. Den är svart. De ser man bara på museum nu. Det var hur jag började, och med den skulle jag börja åka lite, men jag såg snart att det var ingenting att ha, utan då var det några andra grabbar som liksom jag var motorcykelintresserade, och vi skaffade gamla armécyklar som man importerade ifrån Tyskland, och med det så, och med hjälp av en åkarfirma i Tranås byggde vi en motocrossbana, och där började jag tävla och körde motocross ett par år, blandade framgångar. Under de där tävlingarna så var jag i alla fall, som det heter, upptäckt. Det var en man från Linköping, ledare där, som såg han sa att jag tror du skulle kunna köra speedway istället. Kom upp till Linköping så får du låna en hoj, och så får du prova på det. Och jag var väl där två gånger och prövade. Sen fick jag en reservplats i laget redan. Och det bars inte bättre utan en utav föraren där körde en kull och bröt sönder någonting, så jag fick hoppa in och åka. Och efter det så var jag aldrig reserv i några lag. För det gick bra, till min stora förvåning så klarade jag av det där med speedwayåkandet. Och jag hittade egentligen på, eftersom jag aldrig haft någon tränare eller någonting sånt där, så hittade jag på lite egen stil. Och jag tänkte ut att ju mindre man sladdar runt i svängarna, ju mer man kan hålla i cykel hjul i hjul, ju fortare måste det gå. Och det gick som sagt så. Det gick bra. Ja, det gick ju fort. Nu tar jag gör så här att Erik, du får mikrofonen här utav mig som jag har, och sen får ni sätta igång och prata med varandra så att säga, för ni har ju, känner ju varandra långt hela tiden, och ni har tävlat ihop i olika sammanhang, eller hur? Har inte så väl? Jo visst, men jag kan ju passa på att säga det, att faktum är att jag åkte ice racing i Ryssland eller Sovjetunionen som det hette då, före de här två kungarna på området. Det var nämligen så att jag alltid tyckte om att resa, och jag ville gärna åka. Genom min speedwayåkning så fick jag åka jorden runt flera gånger och tävla i massvis av länder, men man hade ingen speedway i Ryssland, och jag ville gärna till Ryssland. Så då tänkte jag, då får lära mig åka på isen istället, så kanske jag får komma med där. Och då var det en av mina klubbkompisar i Linköping som heter Pelle Söderman, som var en av de bättre på is på den tiden. Han sa till mig att skaffa en hoj bara, så ska jag lära dig, sa han. Och så anmälde vi oss till en tävling i Skellefteå, tror jag det var. Men Pelle som skulle lära mig, det skulle vi göra på sjön utanför Linköping. Och det bara sen inte bättre, det blev aldrig någon isen där året. Så jag kommer upp till Skellefteå, aldrig släppt kopplingen på en ishoj. Och fick
köra en tävling där. Men det gick hyggligt där också. Så att, till, vi har en förfrågan från publiken, Ove. Titta på det där programmet som ligger där. Frågan var, varför vann du inte alla hiten? Törs jag säga det? Tycker jag. Det, vilket år var det här förresten? Det, 61. Ja, just det, 61. Men det måste det vara. De måste ha förlåtit. Men jag var väl i stöten den där kvällen där. Och jag hade vunnit alla mina hit. Jag hade bara ett hit kvar. Och då kom Arne Bergström. En del av er kanske känner till Arne Bergström. Han var envåldshäskaren och diktator inom all motorsport, tror jag nästan. Alla motorcykelsport. Han kom till mig och sa: nu ser du till så Göte får vinna det här hitet. Du blir ju världsmästare ändå. Och Arne Bergström trodde man inte säga emot. Så blev det. Då blir det svenskarna 1, 2, 3. Då blir svenskarna 1, 2, 3. Det har bara hänt en gång tidigare i Speedway-historien. Och det var på 30-talet så vann tre stycken amerikaner. Varav två, de var bröder. Ja, när du vann så var Björn Knutsson tvåa och Göte Nordin. Göte kom trea då, ja. Amen. Men jag tycker Pusa, det är roligare. Vi snackar lite om vanlig motorcykelåkning. Du och jag har ju åkt den där Asien du snackade om tidigare. Och efter det jag åker i så ofta jag kan. Jag skulle åkt upp hit idag på motorcykel om inte det har bara varit att det är så dåligt väder. Det är så regnigt. Kylan bekymrar mig inte så mycket, men regnet är inte roligt att åka hoj. Nej, det är det inte. Men som sagt, det var ju lite regn på den tiden när vi åkte där igenom också. Det var väl inte någon riktig kyla. Det var mycket regn då. Ja, det var väl, i början var det väl lite regn, va? Men det fick man väl stå ut med. Va? Så att, det är en oförglömlig resa man gjorde. Vi var ju dels på den här, ja, framförallt den här demilitariserade zonen. Den var ju väldigt intressant, för de har ju bara läst om i tidningar. Ja, apropå det så vi var där, om du kommer ihåg att Sveriges ambassadör var ju med där, och han, när vi satt och snackade där efteråt, så sa han: hörde du, sa han, jag ska gå i pension om ett par år sedan, och då ska jag flytta till Örsrumsbrunn. Det ligger precis utanför Tranås där du bor. Så då får vi ses någon gång där. Det har gått år och år. Men förra året, när jag var i Östersundsbrunn, då frågade jag: känner ni till någon ambassadör? Jag kommer inte ihåg vad han hette en gång. Som bor där i Estonia. Visst. Han bodde bort i den där stora villan du ser där. Så jag knallade bort tills jag hälsade på honom. Och då sa han: nu var mycket riktigt. Jag gick i pension sen. Men det är brist på ambassadörer ibland. De ska semestra och de ska bort. Så jag, så sent som för några veckor sedan, kom jag hem från Nordkorea. För då hade jag varit där som stand-in för land. Ja. Ni åkte Bob. Får vi höra om det? Åkte Bob? Ja. Bobsleigh, ja. Ja, Bobsleigh. Ja, det var jag och en han var från Serbien. En läkare som heter Konrad Basler. Han kom till mig, han var så speedwayintresserad. Han kom till mig en gång och sa: hörde du, vi ska bli med på olympiaden nu, tycker jag, sa han. Hur ska vi komma till en olympiad? Så jag, jo. Olympiaden går ju nu i det här året i Grenoble. Och jag känner till, sa han, vi åker ner till Italien och köper en bob. Och det gjorde vi. Och så ställde vi upp i Eagles i Österrike utanför Innsbruck. Men det visade sig att Konrad, han var skrajsen, trots att han tog en liten
snubbe både före och efter vi åkte iväg. Så det gick inte så bra. Jag åkte istället med S.O. Gunnarsson. Han är ju välkänd inom alla motorcykelintresserade. Så S.O. och jag körde. Och jo, det gick ganska bra. Det var jag som skulle styra och S.O. skulle vara bromsare. Och jag kommer ihåg, vi åkte i St. Moritz och jag tyckte det gick jäkla fort. Så jag skrek vid tillfället, skrek break, break! Men det gjorde inte Gunnarsson, utan den var det väg ut för. Och vi var då kvalificerade för olympiaden, Gunnarsson och jag. Men det blev väl en olympiad för oss därför att vi var proffs. Båda på motorcykel, men det hade ingen betydelse. För var man professionell så fick man inte vara med i olympiader då. Det var någon backtävling här hemma, eller vad var det för någonting? Ni åkte efter en backe också med motorcyklar. Ja, som backtävlingar, men det har jag aldrig varit med och kört. Nej. Det var någonting vid sidan om ni gjorde, tror jag. Nej, jag vet inte om någon av er åkt backen. Ja, jag åkt backen med sidovagn. Det har du. Men det var första och sista gången, för det var rakt igenom ett staket och burkslaven sa upp sig efter det. Och det var i Röfors. Efter långa rakan var det vänstersväng och där gick det precis rakt fram, så jag åkte under staketet och han flög över. Sen fick vi bära honom in i bilen när vi skulle åka hem. Sen ville han inte åka någon mer. Och det var den sidovagnscykeln som jag åkte road racer med också. Men den passade väl inte riktigt för backe kanske, eller också gick det för fort bara. Var Karlsulen Sula med då? Ja, jag tror det. Att Sula var med också. Och så hade vi en annan kille från Uppsala som var duktig. Men jag kommer inte ihåg vad han heter. Han vann väl i Göte? Nej, inte Göte. Kåre Minberg, ja. Kåre, ja. Han var med också. Så att... Det är med backe du kanske blandar ihop med att Svemo, alltså Svenska motorcykelförbundet, ordnade träningsläger i Vålådalen för många år sedan. Och det, då var det blandade, det var första gången man träffade motocrossåkarna och roadracingåkare och så vidare. Men vilket fall som helst, det fanns en hoppbacke där i Vålådalen. Och då var det lite så vem som skulle tordas hoppa i backen. Och det var bara Björn Knutte Knutsson och jag som gjorde, och vi hoppade med vanliga vi hade inga backhopparskidor utan hoppade med vanliga skidor. Men det där var ju bara en sån där grej av vem törs. Förresten, vem törs, och så jag fick för mig att jag skulle hoppa fallskärm också, för det är också en sån där grej som man undrar sig om man skulle tordas. Och så jag anmälde mig till en liten kurs en veckoslut. Och sen var jag iväg och hoppade, och då visade det sig att man var tvungen att göra 5 stycken hopp med en sån där lina som drar ut ungefär som militären har. Och det var ingenting att veta om man tordes eller inte, så jag fick fortsätta hoppa. Och efter det så fick jag en blodad tand, så jag har faktiskt gjort dryga 1000 fallskärmshopp. Det var inte dåligt. Ja, det är inte så märkvärdigt heller. Du har väl hoppat SM i Västerås också? Då? Ja, det har jag faktiskt. Jag har varit och hoppat i Västerås i år. Och det, jag till och med vann nybörjarklassen där. Jag har en liten historia här då, när de hoppar förut. Kommer någon att säga att de har en liten historia om när de hoppade fallskärm? Ja. Ska vi se om jag kan läsa den. Står den på båda sidor, då blir det långt.
Den säger så här: kommer du ihåg när smederna i Eskilstuna alltså invigde en ny bana cirka 2 kilometer söderut från den gamla dåvarande hela världseliten var på plats. Alla förare stod vid sina cyklar prydligt på banan utom en. Det meddelades i högtalarna att en förare var lite försenad men skulle komma om några minuter. Efter en stund kommer ett flygplan in över banan och ur det hoppar den försenade föraren som var Ove Fundin. Landade perfekt i en kaklad cirkel på cirka 2 meter i diameter på innerplan. Ja. Kommer du ihåg det? Jo, då, ja. Jag har gjort en hel del sån där så kallade uppvisningshopp. Jag skulle göra uppvisningshopp. Du tog sen och gick fram och tog din cykel, ja. Och så vann du första heatet. Ja, det vet jag inte. Det kommer jag. Det, ja, det står så. Det har de säkert reda på. Men jag på det fallskärmshopp och sånt, jag hoppade. Jag skulle iväg till Australien. Men innan det där så skulle jag, hade jag lovat att göra ett hopp in på Malmö stadion med en fotboll. Det var väl med FF som spelade, antar jag. Och ha matchbollen med mig, alltså hoppa in där. Och det blåste så hemskt den där dagen. Så jag blev avrådd att hoppa, men jag sa nej, det är klart, jag har ju lovat att hoppa, så det är klart ska jag göra. Men jag lyckades inte perfekt med att hålla med bollen med mig, utan jag tappade bollen, men jag landade inne på stadion. Det här var 1953 som du gjorde det, så står det här. Ja, det kan nog hända, ja. Jo, det var, man åkte ju Eskilstuna så länge. Så länge jag åkte så åkte man på någonting som kallas B-plan. Och sen var det invigningen just den kusen Karlsson var promotor i Eskilstuna. Det stämmer nog. Ska jag ta en liten grej också som hände? Man har ju varit med om mycket grejer, roliga och lite tråkiga grejer i Ryssland också, men bland annat 1984 då Erik Stenlund vart världsmästare på Leninstadion där, då var det så att det var ju ett helt gäng svenskar som kom dit också. De åkte tåg dit och ja, de flesta åkte väl tåg från Helsingfors till Moskva. Och då på lördag eftermiddagen tror jag det var. Det har ju hänt, man har ju varit med en del grejer på Röda torget, va? Och då var det bland annat ett helt gäng svenska där, och de hade ju en stor banderoll med sig, och så var det en, det var ett, jag tror det var ett fotbollslag eller något tjejlag i antingen handboll eller fotboll som hade ställt upp för fotografering på Röda torget, och det här var ju alltså sovjettiden, och när de hade ställt upp där för fotografering, då kommer det naturligtvis 20 lite halvfulla svenskar där. Och de ville vara med på kort de också. Så de ställde sig bakom tjejerna. Och så rökte de upp en stor banderoll där det stod Posa och Stenis på. Och det tog ju mer än 20-30 sekunder. Så var de ju omringade av KGB och militärpolis och Kalashnikov och allting runt. Och de fick inte röra sig i fläcken. Tjejerna var ju lite rädda. Så de strax, när de fick se den där banderollen, då började de springa åt lite olika håll där. För de var lite ängsliga. Och svenskarna var ju omringade och fick inte röra sig i fläcken därifrån. Där stod de omringade med Kalashnikov och allting och militärer. Och innan de lyckas reda ut vad det var för någonting, va? Då var det ju så att de trodde att det var en politisk demonstration. För de kunde ju inte läsa bokstäverna som Posa och Stenis. Ja, det var ju en blå och gul flagga också. Ja, det kanske också. Så att det var ett riktigt kaos på Röda torget, så de fick inte röra sig fläcken på en halvtimme där innan det var upprätt vad det var för någonting. Och det var ju lika när vi åkte motorcykel där, då vi hade gjort den här Asienresan. Då ville ju tv-fotografen ha några bilder när vi skulle åka ett gäng upp mot Röda torget där. Men det var en vit linje där också.
Vi var ner på en parkering först och så ville fotografen ha lite bilder, men det var visas att när vi åkte ovanför den där vita linjen, då kom ju militär och KGB och allting, och det var ett jäkla liv där. Vi skulle in där, det var skulle bli böter och allting, men då hade vi i alla fall en kille som vi kände igen från ryska motorcykelfederation där, så han var ju där och fick förklara allting då, så att till slut så fick vi väl åka därifrån utan att böta i alla fall. Så det, man har varit med om hemskt mycket grejer i Ryssland, både roliga och tråkiga, men för det mesta det har gått bra allting i alla fall. Ja, det var ju viktigt att man höll sig inom lagens gränser i Ryssland, men vi åkte till Moskva då 84, så vägarna vi fick köra på, de var så jäkla dåliga, så att det, när vi hade kommit in en par mil i Ryssland så åkte vi, jag hade en Opel och släpvagn, så tog underredet i marken så att hela avgassystemet for bort, så då hade jag bara själva grenrörerna kvar. Och bilen lät ju som kriget. Och vi åkte genom Leningrad, Kalinin och ner till Moskva utan några problem. Ingen funderade någonting. Och den där bilen åkte vi med flera dagar där nere i Ryssland, Moskva och hem igen. Och hade det hänt i Sverige, då hade man ju varit stoppad efter några kilometer. Det hade man ju aldrig kunnat komma igenom. Men vi gjorde det i, ja, vi var ju där nästan en vecka. Och det var utan något problem. Däremot idag kan jag berätta att från man tog, jag tror det tog, brukar ta ett dygn från Sankt Petersburg till Moskva på den tiden, och det är ju 70 mil ungefär. Men idag då är det som en tysk motorväg, betalväg, va? Så det är ingen trafik knappt. Ryssarna åker hellre på den gamla vägen. Det går ju. Man är lite kommersiella trafiken går på motorvägen, och det är, alltså, det är som tyska autobahn ända från Sankt Petersburg till Moskva nu. Dubbelfiligt och inga problem med trafiken. Det går hur bra som helst jämfört med på den sovjettiden. Hur är det ryska tullarna nu för tiden mot då på den röda tiden? Ja, för oss tog, då på den tiden tog det väl en 8 timmar att sitta och vänta och ingenting hände, va? Men idag, ja, har man alla papper i ordning så det kan gå på en halvtimme, tre kvart. Sist vi åkte ut från Ryssland, då jag var med som mekaniker, då kom vi ut på 10 minuter. Men och då kom vi på natten, va? Och då är det lite lättare kontroller, för då orkar de väl inte jobba så mycket. Den första gången jag åkte till Ryssland, då var jag 18 år och då skulle chauffören vara med ute på gården och visa vad vi hade i bilen, och de andra stod inne i tullbyggnaden, ett glashus som var iskallt. Så jag fick lasta ur den buss vi åkte i, och vi hade 3 hojar och massor med verktyg. Det fick jag själv lasta ur på gården, spred ut allting, och då körde de med långa vajrar i mellanväggarna på bussen och i tanken och speglar under. Och det där tar ju en ganska lång stund, och så var vi ju i sällskap, jag tror det var 3 eller 4 fordon. Så timmarna gick ju, och vi var ju utsvultna, och ja, det fanns ingenting att hämta, fick knappt vatten. Så då, det är strapatser, eller var det på den tiden? Ja, det var det på den tiden. Jag kan väl dra en lite sån där rysk grej också då. Jag tror det andra gången jag skulle till Ryssland och köra speedway. Det var 1966. Jag skulle dit och åka ett VM-kval i Leningrad. Det är St. Petersburg som det är idag. Jag hade inget visum. Jag var ju faktiskt van vid tidigare från de andra östländerna där att det ordnar sig när man kommer dit. Men planet landade och alla fick stiga ut planet utan jag. Och bredvid mig så satt Svemos
Anders Thunborg var han ordförande, eller var han i Svema, jag kommer inte ihåg riktigt, men han var i alla fall han var Sveriges försvarsminister på den tiden. Och han sa till mig innan han fick gå av också, bara sitt kvar där lugnt och stilla, det här ordar jag bara, det går en liten stund, jag får komma in i byggnaden. I hans ställe så kom det en rysk soldat med k-pist över axeln och satt sig jämte mig. Och där fick jag sitta tills rätt för oss så började strömma ombord folk igen. Då klev han ur, planet landade och flög tillbaka till Stockholm med mig. Jag landade, när planet landade i Stockholm så låg det ett meddelande där till mig att jag skulle ta ett annat plan där och komma tillbaka med samma. Så var det ordnat. Men jag har alltid haft... Jag är så lite hårdare, men för att vara rödhårig, och ni vet vad de säger om rödhåriga personer, att de är aggressiva och ilskna, och då har jag alltid haft ett dåligt temperament. Så att när jag landade där då i Stockholm, då svor jag till och sa att när jag åker faktiskt inte tillbaka dit. Och det gjorde jag inte, utan det året 66 var det enda på många år som jag missade och var med i VM-leken. Du hade ett öknamn angående ditt röda hår. Hade du inte ett nickname, öknamn? Ja, de säger att de brukar kalla mig The Red Fox. Men en del säger att det var inte bara för det röda håret, utan det var lite grann med The Fox också, för de tyckte att jag hade mina tricks. Det har ju varit väldigt långa bilresor där borta. Jag var ju med som mekaniker för 2-3 år sedan. Och då hade vi alltså 620 mil enkel resa till Almata med bil. Och det är på vintern, va? Och det är inget roligt att få stopp. Och jag vet ju en gång när jag fick stopp med min bil, eller det började med att vi var på väg hemåt och sen 20 mil från Moskva. Då var det en finne och jag hade tankar på samma ställe. Och det började med att hans bil stannade. Det var 35 grader kallt. Och sen slog det, kom han ingen längre. Så då fick han ut, slå hål på bränslefilter i dieseln då. Så han kunde i alla fall fortsätta. Och sen kom vi 15 mil till. Då började min bil hacka. Och så till slut så var det stopp. Och det är alltså mitt ute i ingenting, va? Och vi var i en karavan på 5 bilar. Och det var ju bara, ja, jag hade ju extra filter med, va, men innan jag tror vi stod ute en halvtimme, tre kvart, bytte filter och innan vi fick ur luften ur bränslefilter, va, så att, och 35 grader kallt och stå jävlas med diesel, det är inte roligt, och ingenstans att gå in och värma sig. Så får jag stopp här i Sverige någon gång, då är det bara att tänka, ja, men jag är inte i Ryssland och det är 35 grader kallt, va, det är inga problem, det är bara att ta telefonen och ringa. Men det gör man inte där, eller? Nu tycker jag att om det är någon, ja, de har, kommer... publiken som vill veta någonting om oss och vill höra någonting, så ge oss gärna en fråga. Men frågan är mig, så skrik högt, för jag hör dåligt. Det kommer en fråga ut för publiken om den. Vilka cyklar körde ni på egentligen? Kan ni beskriva det lite grann? Och var de sponsrade eller köpte ni dem själva, eller gick det till? Ja, det första jag åkte på, det var ju hemmabyggt. Till och med första tävlingshojen var ju hemmabyggd. Den hade Stig Rickardsson byggt ramen till, och farsan fortsatte och vi monterade motor och allting. Men sen efter det så blev det köpehojar. Vi tog hem en AIM 50 kubikare. Den var en specialbyggd cykel som fabriken hade gjort, och den första i Sverige, som vi tog hem via Lelles. Och då, det var ju då det släppte och började gå bra. Så på krossen åkte jag ju på många olika märken och hade väl hygglig hjälp från sponsorer
redan då. Men sen när jag köpte första ishojen, den, det var ju ett lik egentligen som jag köpte för 4 500 och renovera. Och som jag då åkte upp till Örträsk och fick träffa Posa och grabbarna. Sen efter det så har jag fått lånehojar från Java. Det har ju varit väldigt mycket Java genom åren. Däremellan lite Westlake och GM. På road racingen och Triumph. Alltså då var det mest Java. Posa, du då? Ja, vad ska jag säga? Jag har väl åkt på lite olika hojar jag, men enduro då, när jag åkte Novemberkåsan, då åkte jag en Monark 125 MCB. Och sen min första iscykel, det var ju en, köpte en Rikssonram då, Stig Rickardssons pappa då, som hade byggde lite isramar, lite kopior kanske på Java. Och sen har det väl varit Javas original ramar kan man säga, när det var stelbent cyklar. Så att, och sen vart det ju Java med Javas ramar när de började med fjädring då. Så det var väl en sån jag varit världsmästare på första gången. Och andra gången jag varit världsmästare, då var det så att året före innan jag varit världsmästare, då var jag på väg att åka ur kvalet i Ekaterinburg i Ryssland. Och då hade vi börjat prova på med liggande motorer på is, men det fungerade inte. Så i Ekaterinburg, där var jag på väg att åka ur. Och då kommer han som var världsmästare då, Kirill Dragalin, han kommer och säger, låna min reservcykel några hit. Och då tog jag 8 poäng på 3 hit då, nästan fullt. Jag tappade 1 poäng på de hiterna och då, tack vare det gick jag vidare. Och sen fick jag tillbaka cykeln då efter tävlingen och jag tackade så mycket. Och jag hade aldrig åkt på en sån cykel som fungerade så bra, va? Med fjädring och allting. Och sen då var han i slutet av året, då var ju sista tävlingen var i Berlin och han ledde VM. Och det var ju reservcykeln som jag hade fått låna utav honom då. Då var jag på honom och sa, får jag köpa cykeln efter tävlingen och sista? Nej, det skulle jag väl inte få göra. Men så gick det några hit till och så vart han världsmästare. Och då var jag på honom igen om jag inte kunde få köpa. Ja, okej då, du får köpa. Men jag plockar av hjulen och motorn då. Och så fick jag köpa ramen och så vart jag världsmästare på den år efter. Så det var, jag hade lite, tacka Dragalin för det. Jo, ja, jag har haft ett par hojar, men den motocrossen jag åkte då, så det var på en Matchless 350 utan bakhjulsfjädring som jag åkte. Sen köpte jag en Aerial Red Hunter, heter de. Det åkte lite. Och sen blev det bara speedway, och speedway då började jag med en cykel som jag fick låna i Linköping då. Och den var hemmabyggd av en kille som hette Sanderholm i Linköping. Och den hade jag då ett tag, och sen när jag blev riktigt proffs att säga och kom till England, så fick jag låna en hoj där i Norwich som hette Norwich Trackspare Number 1. Och jag lyckades så bra där med en gång, så en av lagets stjärnor där sa att that bike that Fanning is riding, and that's such a good bike, I want it, otherwise I'm not gonna keep riding for Norwich. Så ja, då fick han ju ta den. Så byggde de upp en trackspan nummer 2 till mig istället. Och faktum är att det är den hojen jag vann alla mina VM på och så vidare. Och den tillhörde aldrig mig, utan det var Norwich-klubbens reservcykel för barn. Men det var strängt taget bara jag som åkte på. Men några gånger så var det någon som sa, det är ju en trackspare och vill jag åka på.
Så jag ägde aldrig någon egen speedwaycykel där. Och därför så, om folk har frågat mig vad jag gjorde av cyklarna när det var en VM på. För det första var det bara en och densamma. Och eftersom jag aldrig ägde så kunde jag ju inte ta hand om den. Tord, du har någonting du vill framföra med här nu. Det är så att vi har ju en tidslinje inne på museet med alla svenska världsmästare. Och de som kommer hit på besök, de får signera sitt foto. Och nu är det Oves tur. Posa och Erik, de har gjort det där tidigare. Och vi har en journalist här som måste gå på redaktionen och skriva. Och då ville hon ha en bild när du, Ove, signerar det här. Och här är det guldpenna. Ja, på det mörka. En färg du känner igen, det är guldfärg nämligen. Vi har ju en förfärlig elitlista. Ni kan gå in och titta på internet. Jag gick bara in på Wikipedia och hittade väldigt mycket om er allihopa. Jag ska dra lite av det där, tycker jag. För ni har inte sagt så mycket själva om vad ni har liksom åstadkommit. Om man tittar på dig, Stenlund, Erik, så var det ju någonting som var speciellt med dig när du var i Moskva. För det var nämligen första gången i isracingens historia som en idrottare var, och då utanför Sovjet, utanför östblocket, så var det, ja. Var det första gången alltså? Ja. Ingen annan som var det. Men sen så satt ni en stämpel på det. Ja. Du har ju också blivit flera gånger, du har blivit två gånger världsmästare, va? Ja, just det. Ta och fortsätt och prata vad du har för historia. Kan du, annars har jag skrivit här. Läs in. Ja, visst. Nej, men det är väl så, på isracingen så vann jag VM 84 i Moskva och 88 i Eindhoven, Holland. 85 var vi lagvärldsmästare i Insel, Posa, jag och Tommy Lindgren. Svensk mästare har jag varit en gång på isen. Jag var faktiskt svensk mästare i speedway före då 1985, både i par, lag och individuellt. Och dittills tror jag faktiskt det var bara en förare i Sverige som hade vunnit alla tre SM. Om jag kommer ihåg det rätt så var det Ove på speedwayen. Inte ens Michenek hade gjort det, som var som stor stjärna. Så jag hade ganska bra flyt. Och dagen efter jag var vart svensk mästare i speedway så åkte farsan och jag till Norge. Där åkte jag 1000 meter nordiskt mästerskap, och det vann jag där. Och jag tror jag blev nordisk mästare i 1000 meter 3 eller 4 gånger. Jag kommer inte riktigt ihåg. Ja, och på krossen där blev det väl inga stora mästerskapstecken, men jag höll ju på ganska många år där och det blev många segrar. Ja, jag fortsätter posa. Jag får hjälp med allihopa, du kan få en du också. Fast du delar på. Ja, vad har jag då? Ja, världsmästare 95 då, och det var i Vikingaskepp i Hamar. Och sen 2002 i Insel, då var det en hel, ja det var ju 8-10 tävlingar varje år då, ja det var en GP-serie kan man säga. Och sen 22 gånger vart jag väl svensk mästare, och så tror jag det var 8 gånger nordisk mästare. Ja, det är väl det. Och så, jag tog inte med allt, förstår du. Nej, det är väl det ungefär som jag har. Ja, sen har jag jobbat som brandman i Gävle då. Och där har det ju varit mycket idrottskillar också som man har jobbat tillsammans med. Jag jobbar bland annat med Henry Eriksson, Guldhenry om någon kommer ihåg honom. Han vann väl olympiaden i London.
I vad? Ja, 1500 meter tror jag det var. Om någon kommer ihåg. Jajamensan. Mitt födelseår. Ja, Ove. Ja, jag vet inte vem som har skrivit upp det här om mig, men det, jag vet inte. Det stämmer inte så värst. Det är inte med alltihopa, va? Ja, de har överdrivit till och med lite grann. De påstår att jag har vunnit Gyllenhjälm i Paderbyt 1, 2, 3, 4, 5 gånger, står det här. Det stämmer inte alls. Vann väl ett par gånger då, kommer inte ihåg. Vad skriver jag mer som jag inte... Jo, sen skriver jag då om att jag har blivit speedwayvärldsmästare 5 gånger. Den sista var 67-66, så var jag inte med som jag berättade om förut för att de inte släppte in mig i Sovjet. ja. De skriver att att jag var med på det gyllene 50-talet och körde i England och då speedway var den näst största publiksporten i England efter fotbollen, och det stämmer kanske. Det finns massor att läsa om de här gubbarna om. Det står också att att jag fick Svenska Dagbladets bragdmedalj ett år, och det är jag faktiskt ganska stolt över, för att faktum är att stora stjärnor här i Sverige som Ingemar Johansson, när han var boxnings-VM och sånt där, han fick aldrig någon sån, för att tidigare så det var likadant med det, att man fick inte vara proffs någonstans. Så faktum är att jag är den första i historien att få den där bragdmedaljen. Jag måste bryta in lite grann. Jag fick en liten artikel att titta på här, och det är vad ni erhöll. Världsmästaren erhåller guldmedalj med FIMS mästarband. 2, det är väl samma mästare då, FIMS världsmästerskapsdiplom. 3, The Speedway Championship of the World Trophy, som sattes upp av Sunday någonting, någon tidning, va? En replik av trofén. Jag kan inte riktigt sammanställa det här, Sture, det var du som gav med det här. Men var det här alltså en person som fick det här, Ivan? Ni hade... Ja, just det. Det var den fick alltså bara medaljer, inte massa pengar inte. Han fick första priset 7500. Va? 7500 kronor fick ni. Ja, som första priset, det var väl ungefär fick 500 pund. Ja. Och mycket pengar var det då jämfört med idag, så det var ju... Jag vet inte, kanske 10 gånger mer, jag vet inte riktigt säkert. Men med tanke på apropå pengar så kan jag berätta att det var aldrig stora pengar i speedway, men faktum är att på 50-talet då införde de inom fotbollen i England, ni vet de där fantastiska pengarna som fotbollsstjärnorna får idag, då införde de i alla fall att ingen fotbollsspelare fick tjäna mer än 20 pund i veckan. Och jag var kompis med ett par av de där bra fotbollsspelarna, och de måste avundsjuka för mig. För jag kunde köra in 30-40 pund varenda kväll, och jag tävlade varenda kväll 7 dagar i veckan under en lång tid. Men det ändrade sig ganska snabbt. Nu skulle en fotbollsspelare, han skulle väl inte, även om man räknar med vad penningvärdet var då, men han skulle väl inte dra på sig skorna en gång för de pengarna. Ni sa här förut att gärna någon i publiken får ställa lite frågor hit. Hur var det med det? Jag har en fråga.
sporten. För... Det är i motocross. Och Sten Storken har bragt guldet i Speedway. Stämmer det? Best... Nej, det stämmer inte. Men däremot... Däremot, jag kommer inte ihåg vilket år det var när Storken vann motocross-VM och jag vann speedway-VM. Så blandade de ihop våra namn där. Så jag fick en medalj på vilken det stod att jag är champion in the mond i motocross. Och Stene fick en som det stod speedway på. Det var sen skulle de försöka byta tillbaka dem, men jag sa till Stene så här att vi behåller dem, sa jag. För det kan vara någonting att visa för barnbarnen sen att farfar och morfar var inte så dålig på motocross heller. Och för Storken att han inte var så dålig på speedway. Så jag har den medaljen och Storken finns inte med oss längre, men han fick speedway-medaljen och jag motocross-medaljen. Jo, det är riktigt. Jag ber om ursäkt, jag hörde inte vad du säger. Storken sur. Ja, det vet jag faktiskt inte. Jag tror inte han blev sur i alla fall. Många gånger sen skrattade vi åt det. Har vi några flera frågor? Ja. Rune Sumander. Ja, Rune var lite tidigare än jag. Rune var ju, vänta nu ska jag säga, han var 4 år äldre. Olle Nygren och han var jämnåriga. De var till och med födda 2 dagar ifrån varandra. Ja. Men. Jo, jag vet att de sa det, men det är inget som jag hängde upp mig på. Har vi några fler frågor? Det är från gänget. Jag tror att vi slutar av den här intervjun för idag och ger en riktig applåd till Erik Stenlund, Posa Serenius och Ove Fundin. Tack grabbar för att ni kom hit och förklara för oss ungdomar vad som händer. Nu kommer Tord att ge en litet minne till er var och en. Och det är en liten modell av den här bilen ni åkte i för en liten stund sedan. Nej, det är den andra. Alltså den andra bilen de inte åkte in. Det är den första som inte har här, nej. Han är noga med petitesserna, men den ser ju likadan ut. Den kopia på Vabis 1897. Den som fyller 125 år nästa år. Den får de som ett minne från museet och Surahammar. Tack kära publik. Tack att ni har kommit hit. Välkomna tillbaka. När vi har våra arrangemang här, det vet ni att vi har årligen. Tack. Och ha det så bra nu på lördagskvällen. Hej allihopa.